friskare, han syns i rutan imorgon, så det är ingen fara. Men nu ska det bli musik här bakom mig, står ett band som på deras senaste platta så medverkar faktiskt Paul McCartney. Han heter Morötter i bakgrunden, det är helt sant på ett av spåren. Nu så ska de uppträda för oss, det här ska bli väldigt spännande. Låten heter Rings Around the World och det här är djuren från Wales, Super Furry Animals. Följ med här och titta nu. Mycket trevligt. Det finns ett helt album att avnjuta om ni vill det. Det var allt från oss idag. Jag ska upp nu och chatta. Ni kan gå in på nätet tv4.se. Jag förstår inte hur det går till, men jag kommer synas samtidigt som jag chattar. Något tekniskt. Vi är tillbaka nästa vecka. Då kommer USAs största soulstjärna för tillfället, Alicia Keys. Titta då. Hej då!